Symbolskandalen växer och den är betydligt värre än väntat. Sveriges Forum har i tidigare avsnitt avslöjat och rapporterat om Centerpartiets minst sagt ogenomtänkta val utav ny partisymbol. Detta eftersom den visade sig ha en mycket slående likhet med en mycket ökänd symbol som används utav pedofiler. Se gärna på detta tidigare avsnitt om du av någon anledning inte redan har sett det. Men nu växer skandalen ytterligare. Detta efter att Sveriges Forum har fått in ett tips som om möjligt förvärrar situationen för Centerpartiet ännu mer gällande bytet till deras nya symbol. Ja, nu är väl ens tanken på att behålla den nya symbolen rätt körd. Trots den enorma kostnaden så måste de väl ändå byta symbolen igen. Tipset kom från en vaksam prenumerant på Sveriges Forum. Stort tack för detta. Nog för att den hade stora likheter med pedofilsymbolen, men den är faktiskt närmast identisk med symbolen som används utav 4chan. 4chan är nämligen en internetsida som jag inte tror att Centerpartiet vill bli förknippade eller förväxlade med. I så fall fattar jag ärligt talat ingenting om vad Centerpartiet vill nå för slags väljare. Denna sida innehåller nämligen länkar till pornografi och tidigare även till förbjuden barnpornografi. Nog för att inte jag personligen tidigare har begripit mig på Centerpartiets politik, men nu går det väl ändå för långt även för deras mest inbitna väljare och sympatisörer, eller? Inte mycket förvånar mig nu för tiden. När jag ändå höll på med researchen till detta och till föregående program om Centerpartiets byte till den nya symbolen så fick jag reda på att pedofiler utgör 5% utav världens befolkning. En skrämmande hög siffra. Jag trodde innan mina efterforskningar att det maximalt kunde handla om någon promille. Där det hade varit illa nog. Och i Sverige har vi som bekant många människor som tillhör en religion som faktiskt tillåter barnäktenskap. Detta gör att jag antar att det finns betydligt fler än 5% pedofiler i Sverige. En skrämmande tanke. En utav 20 personer. Jag kan knappt fatta det, men det tycks tydligen vara sant. Är det denna målgrupp Centerpartiet vill nå? Kanske tror man att man ska kunna bli ett större parti än vad man blev i föregående val 2018. Då man fick 8,61% av rösterna. Vad vet jag? Hur som helst är det fullständigt vidrigt, äckligt och totalt sinnessjukt enligt min personliga uppfattning. Men vad tycker du? Kommentera, dela och ge en tumme upp till avsnittet. Glöm inte heller att helt kostnadsfritt prenumerera på kanalen. Och till alla er som vill ha ännu mer för att jag ska kunna fortsätta med arbetet så är jag enormt tacksam för gåvor och donationer antingen via Swish eller till vanligt bankkonto. Kontoinformationen finns i avsnittets beskrivning. Stort tack på förhand. Tips oss också med idéer till kommande program. Du kan mejla dina förslag till tips@sverigesforum.se. Stort tack för att du tittar på Sveriges Forum. På återseende.